Flygplan med lång räckvidd och utrustade med vapen och det slag vi nyss sett exempel kommer att göra det allt svårare för oss att inom ramen för det flygbassystem vi nu haft i många år åstadkomma det skydd och den uthållighet som krävs i ett framtida krig. Flygbassystem 90, populärt kallat bas 90, är flygvapnets nya bassystem utformat att möta detta framtida hot mot våra flygbaser. Bas 90 införs nu efterhand som de ekonomiska förutsättningarna medger och innebär såväl utbyggnad av flygbaser som anskaffning av materiell och övergång till en ny bataljonsorganisation, basbataljon 85. En ordinär flygbas i nuvarande bassystem består vanligtvis av en rullbana med taxibana och klargöringsplatser för flygplan i banänden. Dessutom finns en bit från rullbanan och ofta längs allmän väg något eller några områden med grupper av klargörings- och uppställningsplatser. En framtida angripare, utrustad med moderna skulle utan omfattande insatser allvarligt kunna försvåra eller tillfälligt förhindra våra flygsystems möjligheter att verka från basen. I bas 90 möts hotet mot bansystemet genom att fler rullbanor byggs i anslutning till basen. Dessa banor byggs, då så är möjligt, längs allmän väg. Och deras dimensioner är avpassade för flygplan med det start- och landningsprestanda som flygplan 37 och 39 har. Anfall mot flygplan på marken görs mindre lönsamma genom att enskilda flygplanplatser sprids på stor yta och med långa avstånd mellan varje plats. Antalet platser på en bas görs så stort att uppställningen av flygplan kan varieras periodvis. I likhet med de nya rullbanorna läggs även flygplanplatserna längs allmän väg. På vägen förflyttas flygplanen, vanligen för egen motor, mellan flygplanplats och lämplig rullbana. Angriparens flyganfall mot våra baser tog det främst riktas mot rullbanor, taxivägar, flygplanplatser samt ledningscentraler. I anslutning till dessa platser är risken för skada på personal och materiell således störst. Området benämns därför primär riskzon. I bas 90 minimeras skaderisken inom primär riskzon genom fortifikatorisk utbyggnad, men främst genom att personal och materiell befinner sig inom riskzonen endast då verksamheten absolut kräver detta. Klargöring av flygplan exemplifierar väl denna filosofi. Det är endast några minuter före ett flygplans ankomst till en flygplanplats som klargöringsförbandet anländer dit och grupperas för klargöring.
Efterhand som klargöringen slutförs lämnar förbandet platsen. Och kvar finns endast den grupp som behövs för flygplanets beredskapshållning. Flygplanplatsernas stora spridning över ytan, den varierade flygplanuppställningen och kraven på kort exponeringstid i primär riskzon styr grupperingen av de förband som har sin verksamhet nära knuten till flygverksamheten. Störst krav härvidlag ställs av klargöringsförbanden vars grupperingsplatser måste möjliggöra snabba insatser till flera flygplanplatser inom basen. För att täcka upp basens hela yta krävs ofta alternativa grupperingsplatser. Grupperingsplatsen är inte bara förbandets förläggningsplats. Här genomförs också den verksamhet som inte kräver att man uppehåller sig i primär riskzon. För ett klargöringsförband som detta kan det vara frågan om klargöring och omlastning av ammunition eller komplettering av flygdrivmedel, syrgas och olja. Vid grupperingsplatsen upprätthåller förbanden vanligen anbefalld beredskap och det är härifrån som man utgår då insats beordras. Bataljonens samtliga förband grupperas efter samma principer som gäller för klargöringsförbanden. Detta medför ett stort antal grupperingsplatser inom basområdet. Underhållstjänsten fungerar i stor utsträckning enligt självbetjäningsprincipen. Vid ett antal underhållsplatser inom basen hämtar varje grupperingsplats sitt behov av färdiglagad mat, vatten, fordonsdrivmedel med mera. Utspisning av med underhållsplatsen samgrupperad förband sker också här. Flygbasernas nya utformning gör att angriparens flygbekämpning av våra baser blir mycket kostnadskrävande. Vi måste bland annat därför förutsätta att insats även kommer att ske med markstridsförband. Detta samt spridningen av vår verksamhet över stora ytor ställer särskilda krav på bevakning och försvar av basområdet. En penetrerande angripare upptäcks tidigt genom ett omfattande ytövervakningssystem där bland annat hundar ingår. Speciella jägarförband svarar för att verkningsfull insats tidigt kan ske. Ytövervakningen kompletteras med punktbevakning. Vid vissa objekt är närförsvaret förstärkt, som här vid huvudbanan, där särskilda värnförband är grupperade. Vad händer då med den krater vi i början av programmet så en av angriparens bomber åstadkomma? Efter genomförd ammunitionsröjning påbörjades reparation med basbataljonens fältarbetsförband. Och efter beläggning med snabbstelande ytlager var banavsnittet snart återanvändbart. Bas 90 grundidé bygger på att ett stort antal rullbanor disponeras. Att spridning sker såväl inom som mellan baser. Och att basförbanden har stor rörlighet. Detta i kombination med övriga här beskrivna åtgärder leder till det som är flygbassystemets främsta kännemärke. Gott skydd och hög uthållighet.